Idag så ska vi lämna vårt närområde och istället bege oss ut i världen. Den svenska marinen har en lång historia av internationella uppdrag. Och nu ska det handla om illegal vapenhandel och hur det är att hjälplöst se på när andra går under. Det här är Amanda Liljekvist och hon jobbar idag på första ubåtsflottiljen i Karlskrona. Ja, anledningen till att jag sökte mig till Försvarsmakten från början och just till marinen var för att jag kände att jag ville vara med och göra något annorlunda och vara en del av något större. År 2020 så blev hon verkligen en del av något större. Hon rekryterades till den internationella insatsen Irini, en mission som äger rum runt Medelhavet, och Amanda stationerades på en militärbas utanför Rom. Det är det krigshärjade Libyen och dess kust som den gemensamma europeiska marina insatsen riktar sig mot. Man ska skydda EU och medlemsländerna agerar gemensamt i insatsen. Det är handeln till och från Libyen som ska säkras och framförallt ska inga vapen eller droger smugglas, varken in eller ut. Vår uppgift var egentligen att vara ett kommunikationscenter från staben ut till enheterna som vi hade i missionen. För vi hade ju både fartyg och flyg som var ute och opererade i området och övervakade, och från oss fick de ju då olika uppdrag som de skulle genomföra. Och en stor del av min uppgift var ju då att sammanställa rapporter, inhämta information, dokumentera och sedan skicka ut det till de som berördes av den informationen. Libyen kom också bli ett av de vanligaste transitländerna för flyktingar, migranter och människosmugglare som tagit sikte på Europa. Man pratade mycket om de här flyktingarna som flyr på olika sätt. Så jag var faktiskt inte medveten om att det fortfarande försiggår i så pass stor utsträckning. För det kunde ju vara flera hundra om dagen av de som vi upptäckte. Och det känns ju väldigt hemskt att det fortsätter så än idag och att det fortfarande är ett så pass stort problem. Jag var kanske inte riktigt beredd på det när jag åkte ner, att det fortfarande var en sån stor, vad ska man säga, händelse fortfarande. Så när Amanda sitter där i kommunikationscentralen, när hon egentligen ska övervaka vapenhandel och annan olaglig verksamhet, ja, då får hon och kollegorna bevittna något helt annat på sina skärmar. Desperata människors flykt över Medelhavet från kriget. Speciellt då när de hamnade i sjönöd så fick man ju på olika sätt in information om de här människorna som var på havet. Det kunde vara våra egna enheter men också av andra enheter som opererar nere i området. För då såg jag ju den här båten full med människor som redan tog in vatten, och det var ju liksom bara minuter. Och hur man ser en efter en trillar de i vattnet, för de sitter ju helt fullt på de här gummisidorna. Så det är ju en båt som vi kanske har åkt 15 i, sitter de liksom 70-80 i. Och en efter en så åker de ju i vattnet liksom. Och då fanns det ju ingen på plats där, så då bara, okej, vi kan inte göra någonting. Släck skärmarna liksom. En vardag fylld med död och hjälplöshet, men framförallt stoppad vapensmuggling och i förlängningen ett förhindrat lidande.
Att vara en del i en större kontext och internationella sammanhang är en viktig del i modern svensk marin verksamhet. För att sammanfatta: utbildningsexpeditioner i främmande farvatten, örlogsbesök i fjärran hamnar, minröjning, förhindra olaglig vapenhandel och människosmuggling. Det handlar alltså om insatser såväl på land som till havs. Ibland i ökenmiljö, men oftast på vågorna. Några gånger helt ansvariga för insatsen, andra gånger som stöd. Vi ska nu återvända till Libyen, men vi ska ta oss tillbaka drygt 200 år i tiden. I Europa är Napoleon en segrare. USA är ett nytt land och industrialiseringen har ännu inte explosionsartat förändrat livet för miljontals människor. Sjöfarten är det som binder samman länder. Men pirater gör haven osäkra och tar både skepp, last och besättning. I början av 1800-talet utgår många pirater från de så kallade barbareskstaterna i norra Afrika och då framförallt från staden Tripoli i nuvarande Libyen. Sverige drabbas också. Flera hundra sjömän sitter som fångar i Nordafrika. Den dåvarande kungen Gustav IV Adolf beslutar sig för att sända en räddningsstyrka till Tripoli för att befria sjömännen. 1802 angriper svenska och amerikanska flottstyrkor Tripoli gemensamt. Men motståndet är för hårt. I oktober ger Sverige upp och sluter en för oss ganska ofördelaktig fred. Men målet att frita svenska sjömän lyckas man ändå med. Mycket har förändrats sedan dess, men en sak är faktiskt ändå sig lik. Pirater härjar fortfarande på världshaven. I olika internationella samarbeten är Sverige med och försöker att motverka piratverksamhet. Och nu så ska vi träffa en svensk sjöman som på en sån mission faktiskt blivit historisk. Det här är en patrullfartyg typ Stockholm. Så man kan säga att det här har varit ditt andra hem då? Ja, under väldigt många år har det varit det. Och det är just den här kanonen som har gjort dig historisk på sätt och vis? Ja, det är det. Är det ner? Japp. Ja, men här börjar ju hytterna, befälshytterna. Just det. Och sjömansmässan där sjömännen hänger och äter. Och byssan där kockarna lagar mat. Det här är Johanna Ålöv, idag anställd på Sjöstridsskolan i Karlskrona. Men då, 2009, gjorde hon något helt annat.
Huvuduppgifterna var att skydda trafiken, alltså sjöfarten, som går genom Adenviken upp via Röda havet in i Medelhavet. Ganska viktig sträcka, tänker jag mig. Vi skyddade den mot pirater. Och det var piratangrepp från Somalia framför allt. Från början var det lokala fiskare som försvarade sina fiskevatten mot utländska trålare. Men det gick ganska snabbt över i rent och skärt sjöröveri eftersom det visade sig vara betydligt mer lönsamt än fisket. Under 2008 så kapades drygt 100 fartyg i vattnen runt Afrikas horn. En internationell styrka skickades dit och Johanna var på plats ombord. Hon sitter nere i eldledningscentralen när man får in ett nödanrop, ett mayday. Det är ett grekiskt fartyg som attackeras. 2 mindre piratbåtar har satt kurs rakt mot grekerna. Oftast så var de beväpnade med raketgevär och mindre typer av gevär. Och så hade de även långa stegar ombord som är krokar så att de kunde haka på fartygen för att då kunna klättra upp på de här jättestora handelsfartygen. Vi kom nära också, fick kontakt med de här båtarna och när de såg att vi kom dit så flydde de och vi tog upp jakten på en av de här då. Via högtalarsystem beordrar man piraterna att stanna, men inget händer. Nästa steg blir att skjuta varningsskott. Först med kulsprutan, ingen reaktion och sen med prickskyttegeväret. Men piraterna ger inte upp. Då beordrade fartygschefen att jag som eldledare skulle skjuta med vår 57 mm kanon. Kom och skål! Skott kommer! Ja, de duckar ner där. Efter flera timmar så ger de till slut upp och besättningen på det svenska fartyget griper piraterna. Att en svensk kanon avlossas är ovanligt, minst sagt. Inte från fartyg i modern tid har det inte hänt, så det var första gången. Vi hade en bordningsstyrka ombord, så de genomförde förhör tillsammans med fartygschefen. Och sen så hade vi i vårt avtal att vi skulle transportera dem in till Djibouti, ett land i Adenviken då. Och därifrån så skulle de lämnas ut till Kenya. Jag tyckte vi gjorde ett bra jobb. Vi hindrade pirater. Vi eskorterade mycket matfartyg till Somalia så att de skulle få mat. Jag är jättestolt över vår insats. Johanna Ålöv, den första sjöman som avlossat en 57 mm sjöartilleripjäs i en skarp situation. Ett varningsskott som i förlängningen gjorde sjöfarten i Adenviken tryggare. I nästa avsnitt så ska vi tillbaka i historien till en av marinens värsta katastrofer. En tragedi där 33 sjömän aldrig kom hem igen. Var det en olycka eller var det ett sabotage? Han hade ju då hört kollegor som hade blivit inlåsta i sina hytter och han hade hört hur de hade skrikit på hjälp. Farfar var ju en väldigt omtänksam och snäll person. Han älskade ju sina barn.